Och 1918 tar det förödande första världskriget slut. Kriget har lett fram till enorma förluster av människoliv. Man räknar med att bara antalet döda soldater uppgår till 9 miljoner människor i första världskriget. Mellankrigstiden brukar man säga inleds år 1919 och avslutas i och med andra världskrigets början när Polen attackeras av Nazityskland år 1939. Perioden kallas för mellankrigstiden därför att det är en tidsperiod mellan två världskrig. Under första delen av mellankrigstiden blir många länder demokratier, men dessvärre är det inte många av dem som fortsätter vara det när vi närmar oss slutet på mellankrigstiden. Segrarmakterna i det första världskriget var Storbritannien, Frankrike och USA, medan förlorarna var Tyskland, Osmanska riket, Österrike-Ungern och till viss del även Ryssland. Segrarmakterna lägger skulden för att första världskriget bröt ut på Tyskland som får betala ett enormt skadestånd till segrarmakterna. I Tyskland tvingas man börja trycka sedlar för att kunna betala av hela det enorma skadestånd som man fått i knät att betala till segrarmakterna i första världskriget. Man får det man inom ekonomin kallar för hyperinflation. Pengarna tappar kraftigt i värde och det finns bilder på hur människor till och med använder sedlar som bränsle för att värma upp sina hem. Det här leder till fattigdom. Människor förlorar sina besparingar då pengarna inte längre är värda något. Under 1920-talet började människor återfå hoppet och framtidstron efter första världskriget. Och man talar om det glada 20-talet som en följd av detta. Ekonomin började växa och man började se att människor kunde få jobb så att de kunde försörja sig själva. Dessvärre varade inte den här glada stämningen i allt för många år. Och 1929 kraschar börsen i New York. Man talar om den här händelsen som den stora börskraschen. Människor som hade investerat stora summor pengar på börsen förlorar stora värden. Fattigdom breder åter ut sig i Europa i takt med att väldigt många blir arbetslösa och därmed inte har någon inkomst att leva på. Och 1932 är det val i Tyskland. Extrema partier, främst kommunisterna och nazisterna, går framåt kraftigt. Och 1933 tar nazisterna makten och avskaffar demokratin i Tyskland. Alla partier utom nazisterna blir förbjudna att finnas och verka i Tyskland. När demokratin har avskaffats börjar man föra en aggressiv utrikespolitik från Nazitysklands sida. Kristallnatten av 1938 är ett exempel på hur judarna blev allt mer förtryckta och förföljda i Nazityskland. Man förstörde bland annat judiska butiker den natten. Och 1939 tar mellankrigstiden slut och andra världskriget inleds när Hitler invaderade Polen.